Olsson verksam. Nu för tiden Islamovic breddar ut på vänstersidan. Lyftning och undan nick. Men det kommer ändå ett läge och det kommer ett mål. Och det är en viss Ravel Morrison som slår till. Östersund har haft svårt att skapa målchanser här idag, men när det väl kommer en möjlighet då slår han till, denne Morrison som ju är en tidigare omhuldad Manchester United-talang. Tofflar in bollen utom räckhåll för Lukas Jonsson. Vi tittar till situationen igen. Första läget lyckas ju faktiskt Sirius undanröja, men inte det andra. Knepigt läge när Teke trocklar sig fram. Morrison ska göra ett mål till. Nej, han levererar framspelningen till ett mål. Dino Islamovic slår till. Och då talar ju allt mindre för att Sirius kommer att avancera vidare från gruppspelet i Svenska Cupen 2019. Och Östersund är spetsiga när de väl får sina möjligheter, för de har inte haft speciellt många i den här matchen. Men Dino Islamovic slår till för andra gången i cupspelet. Han gjorde ju mål på straff i föregående helg borta matchen mot Karlstad BK. Och nu visar han kvalitet i boxen. Det ser som att matchen allt mer spelas av. Ingen större desperation i Sirius. Ja, ni ser ju läget och Sirius-spelarna är väl mer eller mindre kanske rätt så medvetna om läget. Eller de vet ju att det kommer bli tufft i alla fall. De behöver ju vända på detta, göra tre raka mål, och tiden är ju knapp minst sagt för att lyckas med ett sådant konststycke. Ja, det kuggar inte riktigt i Sirius anfallsspel just nu. Tesfaldi Teke har fortfarande spring kvar i benen. Har alternativen om en Siri på högerkanten. Islamovic mer centralt. Islamovic kan bli tvåmålsskytt. Vad gör han? Han gör ett andra mål. Och ett lag vars avancemangsdrömmar från Svenska Cupen redan har krossat. Ja, de krossar ett annat lags förhoppningar om att gå vidare. Östersund avslutar Svenska Cupen snyggt i alla fall. I synnerhet då anfallaren Dino Islamovic som på det här viset skjuter sitt andra mål. Ja, matchen kändes ju ganska så odramatisk och mer eller mindre avgjord redan innan detta mål.